Hej där alla ute i cyberrymden. Häromdagen så lyssnade jag på en podd vid namn God ton som drivs av två politiker vid namn Hanif Bali och Per Lindgren. Och det är ett litet tips från mig. Lyssna på den podden. Den är ganska rolig faktiskt. Hur som helst. Vad jag hörde den här gången, det var att Hanif Bali, han var inte riktigt nöjd med Sveriges rättssystem. Han tyckte att vårat rättssystem, det är som ett sådant som drivs av en bananrepublik. Och jag håller med honom. Det är precis så det är. Jag skulle inte ens kalla det för något rättssystem, utan faktiskt ett felsystem. Men Hanif Bali, är det inte så att du sitter i Sveriges högsta beslutande organ, va? Och om man då tycker att någonting är fel här i Sverige, så lägger man en motion. Mm? Eller hur? Så är du inte riktigt nöjd med landets felsystem. Vi är överens där, du och jag. Ja? Så lägg in en motion och ändra rättssystemet. Ja? Du och jag, vi är överens här. Mm, mm. Vi får se om Hanif Bali lyder mitt råd här.